på riktigt inte gjort en enda sit-ups sen jag slutade gymnasiet våren 2006. Hej allesammans! Hej allesammans! Hej allesammans! Hej allesammans! Jag hoppas att ni mår jättejättebra idag. Det är jag, tack! Kameran är kolla nästa paket. Alltså det är så stort. Herregud. Oh my god, det är från två tjejer som heter Emma och Johanna. Och vet ni, Emma skrev det. Jag är på min iMac som är från Apple. Och då är det bäst. Jag kan aldrig gå.